Det rör mitt i gruppen. Jag springer. Tomtat. Nej, jag laggar som satan. Jag vet inte vad som är. Jag fick han igen. Japp. Breath. Håller på samma sida nu. Följ efter markeringen på blå framförallt. Ring Brivel. Jag springer inte ont här. Håller på samma sida, nu är ni utspridda på två sidor. Ja, nu ligger hon ner. Koll på maskar och sånt, det är mitt i range. Håll koll på så att ni står på samma sida hela tiden. Tomta. Upp med Fritjof sen när han dör på riktigt. Spring Tom, Rivel. Ref. Rivel är död. Ta upp Rivel. Nu lägger vi ingången. Akta grönt nu, stå inte iväg. Där lägger vi ingången där man kommer in. Snabb bug. Bra, skuggan, kan du resa Rivel? Rivel. Ligger vi ingången. Sydväst, borta. Så. Är du beredd att ta över om 5 sekunder? Två. Jag har mitt Hellstones personal CD när det behöver långt. Han rest till. Akta breath. Rivel tar upp Fritjof. Är du inte tanken? Alldeles strax. Nu är det bara tanken. Skiten över. Ja, byta sida. Mm.
Tonte. Three slank. Akta grönt nu. Du har supernöst. På maska så här. Håller vi liv nu så det är det viktigaste. Bara lag. Mask, vi är fram huvudet nästan. Det viktiga är att hålla sig vid liv än att ge DPS. Mask i healing-pölen. Står vi kvar samma sida som sist? Ja, det svarar på den om det var en fråga. Det var det. Snart ska vi få röka, Scourgy. Spik yxa. Jävla rookie. Spring, revelt, spring. Breath. Ja, rått på tanken. Det var interesting. Tar du bossen? Heal for ducks. Nu har jag frys flagg. Jag tar bossen också. Hoppas du kan tånta tillbaka när jag behöver springa. Nej, du har bossen fortfarande. Ja, nu är jag nog tillbaka tror jag. Nej, kanske inte. Jag vet. Det ligger ju nu. Ta det lugnt. Akta er för allting nu. Det är grönt under bossen som kommer röra på sig. Se upp för det. Och insekter. Det står mitt i en insekt. Kom igen. Akta grönt och insekter. Lev är det viktiga. GPS är sekundärt just nu. Fan! Så, och så flyttar mot kanterna nu. Till samma kant. Här står vi blå. Han flyttade på sig till. Vi vill ner den. Jag är död. Om jag måste springa så följ inte efter bossen då, utan gå hellre åt andra hållet. Om jag får volatile på mig snart. Nu får jag volatile. Alldeles strax. Nu. Spring inte efter bossen. Spring åt andra hållet. Range kan fortfarande skjuta. Kom igen nu. 10 miljoner. Breath. Där. Dö, kärring! Nyss! Det var inte tack vare mig i alla fall. Bra jobbat!